Haft det bra? Ja, skitbra. Det var en kontroll som hängde snett så vi flyttade en bit. Ja, vad vänligt. Så det kommer inte komma in några efter er nu. Hur många tog ni? Fem av sex. Vilken hoppade ni över? Var det den som var längst bort där? Vad mäktigt. Ja, då är ni trea just nu då? Just nu? Vi har ju dåliga lag kvar. Ja, jag har hört lite olika. En del mötte mycket båtar och en del hade ganska lugna resor. Men det beror på tajmingen. Men det var inga läskiga, farliga, nära... Nej, inte så. Men de kom ju ändå. Så vi får ju vänta oss sen. Ja, man behöver ju ha en flys. Ja, det var rätt bra. Annars så är det obehagligt. Alltså. Lite energi. Ja. Ja, mäktigt. Välkomna tillbaka. Hej.